Men jag tror väl att människan kommer inte förändras lika mycket som utvecklingen kommer att göra. Alltså på vårt sätt att vara, våra instinkter och att vi gillar möten. Så jag tror väl att man kommer alltid gilla möten. Man kommer alltid att uppskatta personer som är duktiga på att bygga relationer. Med utvecklingen så kommer man dock bli bättre på saker som man inte är bra på nu. Kolla med kryptovalutorna som kommer. Man behöver nog vara bättre på IT framöver för att kunna sätta upp avtal. Förse sig själv med att kunna utnyttja alla olika produkter som kommer. Relationer, det kommer nog ett bra tag framöver vara en viktig del.